Ola Lindgren, förbundskapten i handbollslandslaget. Hur går tankarna nu med bara några månader kvar till handbolls-VM på hemmaplan? Nej, det är en spännande tid vi har framför oss, och det kommer bli ett roligt mästerskap. Jag hoppas vi med mycket folk och bra matcher och bra stämning. Och sen har vi lite förhoppningar på laget att vi ska kunna ta oss relativt långt fram i turneringen så här. Men vi hoppas att stödet från läktarna ska bära oss långt fram. Hur stor chans har Sverige att gå hela vägen på hemmaplan, tror du? Jag tycker inte man ska stå och prata om att man ska gå hela vägen. Det finns väldigt stor bredd i toppen, och det betyder att man måste vinna svåra matcher. Men möjligheten finns. Vi tycker liksom att vi har varit med två mästerskap på raken. Vi har fått lite erfarenhet. Vi har en del världsspelare. Liksom. Men det är många saker som måste fungera för att man ska ta sig hela vägen. På längre sikt, vad kommer det här betyda för svensk handboll att vi har ett VM på hemmaplan nu i början av året? Ja, det är ju viktigt. Vi har möjlighet att exponera vår sport, handboll, och att ungdomar får lite idoler och lite fixstjärnor som vi måste lyfta fram så här. Men samtidigt så kan det skapa ett drag. Det kan vara ett lokomotiv liksom, för att få mer ungdomar och börja med handboll, och förhoppningsvis så ska det generera eller frigöra resurser som man kan investera i ungdomsbiten. Lycka till, Ola. Tack så mycket.